Tja, kör ni TCK också och sån här, och här kör vi en liten gameplay med Barrett 50 Cal tror jag. Jag går 29-1 på TDM, det är en väldigt snabb TDM som vi körde med nästan fullt party alla förutom en, för det kan vara bara ett pers i ett Xbox Live party, och det är så bara att vi tyckte väl om själva grejen att vara i party helt enkelt. Men med den här videon vill jag ungefär bara säga att nej, jag har inte fått AIDS och dött, utan jag har bara inte gjort en video på en vecka för, alltså, vi har haft en jävla massa läxor och typ dubbla prov och tre redovisningar och skit, så ja, alltså jag har haft plugg och skit hela dagen. Jag har inte spelat och det är fan jävligt. Och sen har jag inte been feeling it. Alltså jag har inte känt för att göra en video. Om jag inte känner för att göra en video, då kommer jag inte göra en video, för jag tycker inte om att göra en video som jag lägger upp på YouTube och sen lägga upp den och sen är jag inte nöjd över den. För om jag inte är nöjd över videon, då kommer den inte fara upp på YouTube. Jag tror jag har haft typ 6 videos som jag inte har varit nöjd över i min YouTube-karriär, eller vad man skulle säga, som inte har kommit upp alls. För jag har bara helt enkelt inte varit nöjd med dem. Om inte jag med är nöjd med dem, då det kommer säkert inte ni tycka om dem heller. Så det är därför jag gör så. Men nu ska jag bara posta upp lite mer videos nu. Känns det som en bra tid alltså, och jag håller på att redigera klart mitt montage här som i MV2 som jag suger på. Skaffa clips, det är därför det tar så lång tid att skaffa, men jag har en decent amount of clips och det kommer nog upp ett sånt snart när jag editar klart helt enkelt. Och som allmänt sitter jag väl bara här hemma och väntar på att det ska bli vinter där ute, så man kan göra det kul. För att mellan på våren och hösten, då på hösten då är det för kallt, alltså det är varken sommar eller vinter, det är kallt och jävligt men inte ens någon snö. Tycker inte om det. Men ser fram emot några fler videos. Kanske jag gör en setup video om jag hittar min kamera. Jag vet inte riktigt vart jag har lagt den. Men jag ska försöka få upp lite mer videos nu, men gameplayet är slut nu så jag ska dra. Ni får höra mig senare.